Hi. Hi. Vad gör du? Va? Det är mycket att slänga, eller? Du, jag vill gärna sköta mig själv. Jag är lite upptagen faktiskt, om det är okej. Du är självupptagen alltså. Nej, så menade jag inte. Det är det många som är annars. Alltså? Jag läste om en som hade slått över på totalt. Ja. Han var så självupptagen att han inte kunde gå på toaletten när han själv var där, för då var det ju upptaget. Det är allt fruktansvärt, för det finns mycket skit. Ja. Det blir mycket att slänga. Ja. Man kan ju inte spara allting. Nej. Jag ska slänga min Tamagotchi nu. Alltså? Det var årets julklapp 1997. Alltså, var det det? Vet du inte vad en Tamagotchi är? Nej. Det är ett elektriskt djur ifrån Japan. Jaha. De finns vilda där, säger de. Men här finns de bara tama. Alltså, det är kanske därför de heter Tamagotchi. Nej, nej, de heter Tamagotchi i Japan med. Aha. Man måste sköta om dem fruktansvärt noga, annars dör de. Min dog direkt. Vi hade inte samma intressen alls. Så han dog en kväll framför Sportnytt. Han var död i 15 år. Ja, vad tråkigt. Jag gjorde inget. Jag köpte en kaktus istället. Ja. Åh, är det en bakmaskin? Ja. Årets julklapp 1988. Alltså, var det det? Ja. Men det var ingen succé. Nej, det kanske inte var. Jag läste om en som hade inbrott i året alldeles efter jul. De tog inget, men han fick hela hallen full med bakmaskiner. Så kan det gå. Oh. Du källsorterar alltså. Ja. Det är mycket prat om det nu. Ja, det kanske det. Det var ju på tv igår om en som källsorterade. Han trodde det räckte med att han hette Käll. Ja. Ljuset är snabbare än ljudet. Ja. Det är därför de flesta människor är ganska trevliga tills man hör vad de säger. Det läste jag på mitt mjölkpaket i morse. Jaha. Det är konstigt det med mjölk. Vad är det som är konstigt med mjölk? Hur vi kom på att vi skulle dricka mjölk, menar jag. Varför är det konstigt? Jo, om du inte visste vad mjölk var och aldrig hade druckit mjölk och så fick du se en ko, skulle du då tänka, jag tror jag klämmer lite på den där nere och dricker det som kommer ut. Du, jag är klar här nu så jag ska gå. Men tack för pratstunden. Förresten, vet du var soppåsen ligger? Nej. Jag undrar det, förstår du, för var det en skylt i våra soprum där det står gräv inte i soppåsen. Alltså, nej, det vet jag inte var den åsen ligger. Men googla på det. Ja, nej, det skiter jag alltid. Jag ska inte gräva någonstans. Hej!